Alexandra tycker verkligen om djur. Hon rider en gång i veckan och Santango är hennes älsklingshäst. Vad ska vi göra? Ska vi kunna få vår kanin? Ja! Alexandra har också en kanin som heter Kasper. Åh, vad gullig han är. Nej men titta, Kasper har ju inte ätit någonting. Vi får nog fråga Lotta. Alexandra känner en veterinär, det vill säga en doktor för djur som bor alldeles i närheten. Lotta heter veterinär.